Nu kommer ni, Björn. Prima. 2,5 kubik gick det i. Prima. Fångarna på fortet presenteras i samarbete med Prim. Jag justerar tändningen också. Prima. På el. Gott kaffe. Prima. Tycker fångarna på fortet är riktigt bra. Prima! Jag måste byta fläktmotorn till brännan. Prima! Är jag klar? Prima, ja. Hej då. Fångarna på fortet presenterades i samarbete med Prima. Presentera.